Hej, Maria heter jag, kallas för Mia, även för, jag är där för Scrapadice. Jag har precis startat den här YouTube-kanalen för att dela med mig av pussel och tips och råd och roliga tips och tricks. Och, ja, alltså, ja, precis. Alltså, du kan ju allt. Och jag har ju pysslat ett bra tag så att jag känner väl ändå att jag har gjort alla misstag, barnfel, barnsjukdomar och allt man kan tänkas och försökt hitta lösningen till problemet. Jag tänkte börja min YouTube-video här nu med att utlysa en liten... Inte tävling och inte utmaning med en tube candy, kallar jag det för kanske. Där jag tänkte dela med mig lite av mitt godis här hemma. Mitt scrapgodis. Jag har plockat ihop ett litet paket som jag kan hoppas att någon kanske har möjlighet att vinna. Jag kommer ha... väldigt enkelt. Eftersom att detta är mina första videos så tänker jag inte begära att man ska hålla på och se alla videos och kommentera och så här. Men det kommer komma fler videos. Jag är rätt så, tycker detta är rätt så kul. Och sen så... Men jag vill ha två stycken grejer utav er för att ni ska kunna vara med och tävla. Det ena är att ni trycker på subscribe som finns här i... Där nere, alltså subscribe då för att fortsätta följa mig och mina videos. Och sen det andra är att ni skriver att ni är med. Och jag kan se både att ni har kommenterat och att ni har tryckt på subscribe. Så, och det är ju därför att det är viktigt att jag ska kunna para ihop de två. Så jag vet vem ni är så jag kan få tag i er. Av den enkla anledningen. Och jag tänkte faktiskt göra som så att jag tänker ha en vecka öppet på den här videon. Jag tänkte visa lite nu av alla härligheter som jag har här att skicka med. Detta är bara en av många små blogg, eller jag vill inte säga blogg candy för det är det inte. Utan det är ju faktiskt tube candy som det är på engelska som då översätter till videogodis. Ska man kunna säga. Jag tänkte att jag skulle börja presentera kanske lite vad jag har. Jag vill också säga att det här är en i en led att jag kommer göra videoserna på svenska. Jag kommer inte översätta på engelska. Jag har inte intresse att nå internationell publik. Om de vill titta så varsågod. Men tanken för min del är att göra det på svenska, försöka bryta ner det, förklara, komma med tips och tricks som gör att scrapbooking blir roligare och enklare. Plus att visa hur man kan använda saker på mer än ett sätt och oftast inte det som blir tilltänkt att användas på till förbörjan. Så, och ni får ursäkta om där kommer barn som, och då måste jag avbryta. Jag har två små barn som springer i bakgrunden emellanåt. Och jag får hitta mina stunder så att säga. Men jag tänkte börja presentera här vad det är för någonting jag har. Det börjar med att det är... Lägg undan till sidan. Det är en pearl maker kan man säga. Det är en form som man trycker ihop. Man lägger lera så trycker man ihop. Så får det som en pärlrand. Jag tycker den är rolig att leka med och man kan göra väldigt mycket roliga grejer med den i lera. Och, ja, så självtorkad för Martha Stewart är perfekt. Som sagt, detta kommer ju från min hörna så att allt är inte nytt. Vissa saker är väldigt nya och andra saker är mindre nya. Men jag hoppas att det inte gör så mycket för jag tänker att det är bättre att det kommer till användning. Detta är ett alfabet med clear stamps. Som ni ser så har de varit, vissa varit använda. Men det är ett av mina favoritstämplar. Och jag har haft mycket användning för det. Men jag tycker att jag har växt ifrån det lite. Så jag tänkte, nej men jag skickar det vidare. Så att detta här är ett bra standard kan man väl säga. Sen är det en
Tilda-stempel som är omonterad. Jag tycker, eller Tilda engelsk skulle jag säga. Jag vet inte hur svår den är att få tag i, men jag har nu haft den här i minst 5-6 år. Och jag tycker den är väldigt söt. Jag har resten också, men jag skulle kunna undvara den här för att göra det här paketet lite mer spännande. Och jag tycker den underbar stämpel där med, hon har vingar och det är hjärtan. Och jag är väldigt, väldigt god kärring kallar jag det för. Kärring, det är bemärkelsen som kärring. Alltså att man är kär då. Sen har jag lite blommor. Jag vet inte, jag måste känna efter först vad för typ av blommor som är ute efter. Men jag tänkte lite såna här vanliga rosor som, ja det är så. Jag vet inte hur jag ska göra med ljuset riktigt, men det är ju den här typen av rys. Så att det är väldigt enkelt då. Och sen har jag då den här. Det är tygblommor som är tyll eller liknande, alltså chiffong eller någonting i den stilen. Men det är väldigt fina blommor att använda och man kan göra mycket av den. Sen är här stamenbär i olika och de måste roliga att kunna stoppa in i sina buketter. Sen har jag här lite bling bling och pärlor. Nitar. Som är, jag tycker den är rolig att använda. Det är kul. Man kan göra mycket. Speciellt väskor och skor. Och, ja, allt. Lite häftigt också när man gör dupskor faktiskt. Och man gör den här Converse. Och sen lägger man istället för den vita randen längst fram. Så sätter man då en rad med nitar. För piffa till det lite. Speciellt också om man har någon som gillar steampunk och, eller rock eller så. Så kan det vara lite häftigt att göra. Sen har jag här lite mer romantiskt. Det är en rose bead. Alltså rosperla. Och det är en platt. Så den är perfekt att limma på kort och så. Så den är jättefin. Och här är någon platt. Lite mindre perla. Pärlband. Sen är här ett ark med bling bling, det är inte alltså förklistrat utan det är lite mer mesh-aktigt, tygaktigt. Och man kan, jag tror jag har testat det men jag är inte säker, jag tror jag har stansat i den någon gång. Där cirklar eller stjärnor eller någonting, men det glittrar fint. Man kan göra bokstäver vet jag, och lite blinga till det så att det är lite annorlunda. Sen, mina favoritstämplar. Och den här har jag då inhandlat hos hcdesign.se. Det är ju de här vackra stämplarna. Med Eiffeltornet, Paris, poststämpeln och flygplan. Det är, sånt, det är inte ett biplane, du vet ju. Men det är något annat. Och sen så. Alltså, den är, jag tycker den är väldigt användbar. Och sen är den så smart att den kommer färdigmonterad på. Ja, jag kan inte visa, men den kommer färdigmonterad på en sån här skumgrej som du kan, som, eller om du kommer inte ihåg, monterar du den på? Den kommer med en skumgrej som du monterar på och sen kan du montera den på akrylen istället för de här gråa S-mount och så. Så att det är väldigt smart tycker jag. Sen har jag här, jag har ju gått vidare lite kan man väl säga inom här Dice-världen. Så att de här Dicen då från Quick Cuts som nu, det heter inte Quick Cuts längre, heter Lifestyle Crafts. Blommor kan man väl aldrig få för mycket av. Och detta är ändå blommor, jag har använt dem men ja, denna är oanvänd. Men alltså, stort sett. Men jag skickar med 3 stycken såna här fina, vackra Dice att kunna göra och skapa egna kreationer, blommor. Det är värt en del att ha i sina gömmor. Sen lite dekorationer. Detta är faktiskt min dotter som har valt dekorationerna. Så hon valde en liten rosett med lite spets. Så här vi får en bättre bild. Min son han valde ett par glasögon, en kamera och en dator. Och dottern valde då den här lilla söta fjärilen. Som är med en liten kudde på också som man kan montera. Och sen så tänkte jag ska inte vara sån. Jo, lite svart sidenband hade jag också skickat med. Eller kommer jag skicka med. Sen är det så, jag är väldigt förälskad i såna här bingobrickor. Och detta är så äkta bingobrickor från 1940 någonting. Och de luktar
lite äldre också, så de är väldigt fint skick och väldigt fina färger, härliga färger som är perfekt när man ska scrappa liknande. Så det skickar jag med. Och sen så jag kom hittar inte direkt några papper just nu, men jag tänkte två kortbaser, så står ni inte på barmark att det är bara så, så har ni i alla fall, ni kan stämpla och ni kan, ja, lite grann. Men som sagt, det jag vill ha tillbaka för att jag ska dela ut det här paketet, det är att jag vill att ni kommenterar nedan och att ni trycker på subscribe, som betyder att ni prenumererar på min channel då, min kanal. Och i och med att ni kommenterar så kan jag då binda eller länka er samman med er subscription, som jag får mail och bekräftelse på att ni har gått med och att sen att ni har kommenterat, och då är ni automatiskt med i min lilla utlottning. Och sen så kommer jag kontakta er via mail då, för detta. Och jag sätter datumet till nästa söndag, vilket är alltså den 18 januari klockan 18.00. Så jag hoppas att detta är någonting som skulle kunna vara trevligt och falla er i smaken. Jag hoppas att jag får att ni kan följa mig och att ni tycker att det jag gör låter vettigt. Hör av er om ni har idéer, om ni vill se någon speciell teknik eller någonting, eller bara babbla. Det är jag bra på. Men i alla fall, ha det bra och vi ses i Cybervannen. Hej då!